fuck. Hon var på det. Det är de röda där. Ja. Motion!
Kolla där, man ger sig bakom alla där. Du! Eller också sprang han själv med bollen. 4 meter kör.
Precis, det är bara gå med och bara måste och bara måste nu. Det är kul. Ja, man börjar känna lite folket. Jag sådär att man har lite koll på vilka som spelar också. Men kör man lite olika utställningar och anfört försvar, antar jag. Det är klart, det är hur många som är. Det är lätt att få ihop ett lag. Ja, spel... Tänk åt mitten, vi har nummer två till Larsson som tycker att det måste väl ändå vara en PI. En interference, ett här interference. PI, det här var det de steg. Så tycker jag att Anna Nilsson var på den med domarna till den inte den. Det är andra försöker på PI. Vad innebär det? Magnum PI, Private Investigator. Tänk ut killarna är ju amerikanska fotbollsspelare också, dock har de inte slutat ut på sig idag. Det är en bra tackling där. Men när Kjell Kroh gör sig fel. Och utgår sig klart att det är så. Fyra nya försök blev det väl inte, utan det var en yard kvar och tre försök. Tredje försöket. Alexander Nilsson, han fångar bollen faktiskt en bra bit i Nilsson. Bra spark. Bra sprunget av Hampus, men vi har också en skadad Limhamnsspelare på banan. Och det är någon luftgång som gått ur. Men han kliver upp där med plåten. Nu får vi få i... Limhamn som kliver upp. Stefan. Ja, och det är fina kollor och han försöker ner knä och så är spelet över. Det är en kö. Ja, skinen blev sönderlöst i det satt och det fjärde. Ja, en helt okej spark av Alexander Nilsson. Den går ut och då börjar matta balen och passera sidlinjen. Och det är ungefär mitt på plan. Första 10, Lillan. Har vi fler gamlingar så innan dem? Spel upp i mitten, och så kan Sven Hopprör för inte mer. Ja. Sven Hopprör nummer 35, rakt upp i mitten. Blir ju stoppad, men... Det är nära mållinjen, det är kanske en halv meter kvar. Och nu är det andra försöket. Spel av den defensiva linjen som stoppar Sven Hoffrör bryst. Ungefär på line of scrimmage. Jag tycker Macke Sjön ser ut att vara en av dem som är med och tacklar Hoffrör. Och jag tar till med Hoffrör hamnar någon liten centimeter bakåt. Tredje försöket. Yeah.
Återigen bra spelat av den defensiva linjen. Yes. I Kristianstad. Flera stycken som är med på tacklingen. Här jobbas det verkligen bra. Det fjärde försöket och Linhan blev lite tillbaka pressad. Vi kan skapa lite mer utrymme för defense att jobba. Fjärde försöket och otroligt viktigt spel i matchen. Då måste man passa sig bara. Så bra, vilket spel av Martin Sjöstedt! Han blockerar bollen och han är millimeter från att plocka upp bollen och avancera tillbaka för 6 egna poäng. Men, härlig break för Kristianstad. Första 10. Det är uppmissen Anders Larsson som nästan ut som ett nattsving på tacklingen här. Andra försöker gå fortfarande cirka 10. Ja, då blir du med. Ja, då blir du med. Ja, då blir du med. Och jobbet, det visar men på ett annat sätt. Vi ska se. Vatten.
Han kommer att ha 6 minuter på en ny uppdragning.
Stockholm Täby United eller Örebro i Örebro. Janin Hallqvist landar utanför kollen. Om jag minns rätt så är det en punkt på kusten som ska vara innan. Hampus Linde springer med bollen och han gör det så rätt för han springer ut på sidan och klarar stanna klockan. Och Coach Ryan kan skicka in ett spel under lite lugnare former. Ja, man kan inte annat än säga att jag tror det var nummer 15, Elias Hallbäck. Han räddade sist glas. Jag tyckte det var Elias Hallbäck som fick in en hand precis på bollen. Och räddade laget från touchdown bakom. Fjärde försöket för Kristianstad och jättespännande. Jag kan inte vara det, kan vara hans egoskyss. Det är så nej! Nej, de får inte dem här så. Ja, det är Elias Hallbäck som är det. Två riktigt bra spel idag. Han tar en full ut på en boll som är så nära att det fram till så han tar fram. Spännande. Spännande. Jag har gjort en plats. Det var spännande. Det var poäng på det här. Det var bra för två spel. Det var bra för sig. Tyvärr måste ett mål. Han var väl inte riktigt redo att flytta upp än. Kändes det ändå. Tyckte coachen. Kommer det i säsongen? Ja. Som han är redo att hämta. Men så är det, har varit många många av de andra som har skitsatt när det kommer så små små scener med utslag som det är. Ja, ja. Men det är väl bra, det kommer ingenting. Ja, det var bara sådana tjejer. Jag tänker mig att det är Robinson. Ja, det är Robinson det. Det är det.